Ja, god afton och välkomna till det här seminariet som ska handla om Mali, en säkerhetspolitisk lägesbild. Jag heter Fredrik Milhansen och är utbildningsansvarig på Folk och Svar till vardags och ska moderera det här seminariet idag. Det här är ett samarrangemang mellan Folk och Svar och Nordiska Afrika-institutet, någonting som vi är såklart väldigt, väldigt glada för. Vi har fyra medverkande med oss idag. Det är Ole Martin Gassholt, forskare, tidigare verksam vid just Nordiska Afrika-institutet. Det är insatschefen för Försvarsmakten, Göran Mortensson. Och vi har två riksdagsledamöter med oss. Det är Åsa Lindestam, socialdemokrat och vice ordförande i försvarsutskottet. Och Kerstin Lundgren, Centerpartiet och ledamot i utrikesutskottet. Den 25 april 2013 så etablerades MINUSMA, som är den FN-insats som alltjämt pågår i just Mali. Insatsen kom till stånd genom säkerhetsrådets resolution 2100. Initialt så skulle den stödja den politiska processen och genomföra en rad säkerhetsskapande åtgärder. Ett år senare, ungefär i juni 2014, så kom en ny resolution från säkerhetsrådet 2164 som gav MINUSMA det mandat man nu har för att genomföra sin insats. Och den är primärt koncentrerad till tre stycken uppgifter. Det är alltså säkerhet, stabilisering och skydd av civila. Det är stöd till den politiska dialogen och det är återupprättande av den maliska statens funktioner. Givet det här så har vi då ett svenskt bidrag till den här insatsen. Ett underrättsband på ungefär 250 personer som har varit verksam i landet sedan början av det här året ungefär. Idag så består MINUSMA av lite drygt 11 000 uniformerad personal, varav ungefär 1100 poliser. Ungefär 40 deltagande länder från stora delar av världen. Det är i den här kontexten vi ska röra oss i. Vi kommer få höra om Mali, den mer historiska bakgrunden till varför det ser ut som det gör och hur situationen är just idag. Vi kommer att prata om den svenska insatsen i relation till detta också. Till sist så vill jag bara säga att det kommer finnas möjlighet att ställa frågor från publiken. Se då till att ni viftar ordentligt med handen så kommer mikrofon till er från någon av mina kollegor. Jag kommer också säga att seminariet webbsänds direkt och spelas även in för de som inte är på plats. Därför är det väldigt viktigt att ni använder just mikrofon och inte ropar rakt ut. Vill ni twittra så använd hashtag FPA Almedalen. Med det sagt så välkommen hit Ole Martin Gassholt. Ordet är ditt. Tusen tack. Okej. Spörsmålet är alltså varför det är och eller har varit konflikt i Mali. Det fremstilles gjerne som om det har foregått konflikt i Mali mellom den maliske staten og Tuaregene siden uavhengigheten. Men det har vært fire konflikter, men de har vært av veldig ulikt slag. De har ikke omfattet alle områdene i Nord-Mali. Bare to av konfliktene har omfattet hele Nord-Mali. Det var den i 2012 som ble startet av MNLA, og hvor en rekke islamistgrupper etter hvert ble involvert. Så først skal jeg ta for meg bakgrunnen til MNLA og til forholdet mellom Tuaregene og sentralstaten. MNLA hevder at de har insistert veldig sterkt på å oppnå uavhengighet for Nord-Mali, som de kaller Al-Zawad. Og det er et område som de påstår er bebodd av Songhaier, Fulanier, Arabere og Tuareger. Så dette er ikke en sak som bare gjelder Tuareger. Nå er det da litt ironisk at veldig mange utenforstående observatører har likevel sett på dette som et Tuareg-problem, hvor Tuaregene da har vært marginalisert i Nord-Mali. Og på bakgrunn av det, allerede da på 60-tallet så var det en konflikt i den nordøstre Kidal-regionen, hvor de fleste opprørerne kommer fra. Den ble brutalt slått ned, og veldig mange dro til Algerie og Libya. Og der la de planer om uavhengighet for Tuareg-områder sammen med Tuareger fra Niger. Men det ble ikke noe nytt opprør likevel før i 1990. Så det har med andre ord vært lange perioder hvor det ikke har vært konflikter. I tillegg så er det da veldig viktig å huske at
Tuaregene utgör faktiskt ett mindretal av befolkningen i Nord-Mali. Den viktigaste gruppen är Songhaier. Och de har i liten grad varit med stöttat de upprörande som har skett. Det upprör som har fått sted på 90-talet. Det førte til slutt til at opprørere fra Nord-Mali, Tuareger og også arabere, ble integrert inn i den maliske hæren og også i stillinger i den maliske statsadministrasjonen. Det har gjort at i senere konflikter så har veldig mange Tuareger og arabere tatt side med den maliske staten mot opprørere. Og det skjedde også i den siste konflikten. Så de har da slåss mot MNLA i stedet for å støtte MNLA. Og MNLA har da vært dominert av Tuareger fra Kidal-regionen, mens det da bor Tuareger i de to andre regionene. Og veldig mange av de Tuaregene har da ikke støttet det siste opprøret. Det har faktisk vært veldig dominert av folk fra Kidal. Det som derimot har vært tilfellet er at Nord-Mali, hvor det var omfattende tørker på 1970- og 1980-tallet, har vært økonomisk og politisk marginalisert i forhold til resten av Mali. Og konflikten på 90-tallet ble vinklet veldig på den måten. Så da var ikke ideen om uavhengighet, den ble ikke framsatt så sterkt, selv om dette var en ting som hadde vært diskutert i eksil, men man insisterte mer på at man ville ha en forbedret tilgang til den maliske staten. Som man da fikk i form av en del investeringer i Nord-Mali og stillinger i staten og i hæren. Men dette er det da en del som ikke har opplevd som tilstrekkelig, og det har gjort at man da har fått nye konflikter. Det var da en konflikt fra 2006 til 2009, men i motsetning til konflikten på 90-tallet, som rammet, til slutt rammet hele Nord-Mali, i motsetning til konflikten i 2012, så var konflikten i 2006 til 2009 kun i Kidal-regionen. Og den ble til slutt endt ved at den ble nedkjempet med hjelp av tidligere opprørere som nå var i den maliske hæren. De trakk seg da tilbake til Libya, og de og andre folk som hadde vært i Libya begynte da det neste opprøret, og de hadde da fått våpen fra Libya som var i ferd med å gå i oppløsning. Og det bidro da igjen til at de hadde en viss fremrykning, men ikke mer enn at de brukte 2 til 3 måneder på å oppnå spesielt mye territoriell kontroll. Og da de klarte å ta kontroll over Nord-Mali, så var det fordi at maliske offiserer var misfornøyd med hvordan kampen ble ført, så de gjorde statskupp. Kommandolinjen til hæren gikk i oppløsning, og MNLA kunne rykke fram og ta kontroll over hele Nord-Mali, og det erklærte Nord-Mali uavhengig som Azawad. Men det var islamister fra Algeri, Akim, Al-Qaida i Maghreb, som i flere år hadde etablert seg i Mali fordi de opplevde økt press i Algeri. De og en Tuareg-gruppe, som kaller seg Ansardin, og som hadde et islamistprogram hvor de ville ha sharia i hele Mali, ikke uavhengighet for Nord-Mali. De ble etter hvert sterkere enn MNLA, selv om Ansardin og MNLA prøvde å få til et samarbeid som mislyktes. Så dukket opp enda en gruppe, som var en utbrytergruppe fra Akim, som kalles Mujao, som rekrutterte mer i Vestafrika og inne i Mali. Og de fordrev til slutt MNLA fra Nord-Mali. Etter det så tok da islamistene over og styrte og innførte sin versjon av sharia med blant annet fisking og amputeringer. Da de truet med å gå mot Sør-Mali, så ba den maliske overgangsregjeringen Frankrike om hjelp, og Frankrike intervenerte da med en operasjon som ble kalt Serval, og drev islamistene veldig raskt tilbake. Og de har da blitt drevet til perifere områder, og det er antatt at veldig mange har dratt til det sørlige Libya. Men det har vært islamistangrep fra naboland, veldig nylig fra Mauritania, og også et angrep fra Elfenbenskysten inn i Sør-Mali, noe som er noe veldig nytt og spesielt. Ellers så har disse angrepene kommet fra inne i Mali, men gradvis så har de blitt drevet mer og mer tilbake, og de angrepene har generelt sett blitt færre av. Om det er en ny opplysning nå, det er et spørsmål jeg kan komme tilbake til hvis jeg rekker det. Så
Efter att fransmännen då drev islamisterna tillbaka så kom MNLA tillbaka in i Mali och etablerade sig i Kidal-regionen. Man klarte likväl att få till valg, så man fick presidentvalg, så man fick en konstitutionell regering igen. Men så i 2014 så försökte den maliska statsministern att dra till Kidal. Han blev blockerad av MNLA. Han sände in hären som blev slått av upprörarna och sedan har de haft kontroll över Kidal-regionen. I den krisesituationen så klarte man då forskjellige internasjonale parter og Algeri å gå inn og få i gang forhandlinger som da pågikk fra juni-juli i fjor frem til i år. Og der har MNLA insistert på at de ville ha, de hadde i prinsippet sagt fra seg ideen om uavhengighet, men de insisterte på at de ville ha autonomi for Nord-Mali. Og det møtte da sterke reaksjoner fra resten av Mali, det var store demonstrasjoner. Og grunnen til at forhandlingene da har tatt så lang tid at MNLA har insistert på en utstrakt autonomi. De vil ha navnet Azawad inn for Nord-Mali. De har også en del betingelser når det gjelder hvordan soldater skal integreres inn i den maliske hæren. Og på grunn av det så sa de flere ganger at de skulle undertegne, og de undertegnet ikke. Til slutt så gjorde de det altså for 10 dager siden. Men de har da prøvde å tilkjempe seg visse kompromisser. Det som da er situasjonen i Nord-Mali nå, at man har da MNLA, men de har kun kontrollen i Kidal-regionen. I andre regioner så er det et ekstremt sammensatt bilde med veldig mange grupper. En del av de gruppene er grupper bestående av songraier eller fulanier, som egentlig oppstod under tidligere opprør i Mali, og som har vært mot Tuareg-opprørere og vært på statens side. Men det er også en veldig viktig Tuareg-gruppe som har drevet MNLA tilbake, sånn at de stort sett bare oppholder seg i Kidal-regionen. De hadde visse andre områder hvor de opererte, og til og med en by som de kontrollerte, som de ble drevet ut av. Men det som er sannsynlig at nå som det der undertegnet en avtale, hvis man får til en integrering, så vil det bli lettere for den maliske hæren å ta en reell kontroll over større deler av Mali, og i den forstand i hvert fall få bukt med ideen om opprør, og også den usikkerheten som eksisterer på grunn av ulike væpnede grupper. Det som er et større problem hva man skal gjøre i forhold til islamistene. Og et vel så viktig poeng jo at veldig mange av disse fredsavtalene har da gått ut på å gi nordmaliere og tuareger økt tilgang til staten, gi dem stillinger i staten, overføringer fra staten til Nord-Mali, og det også ting som i den siste avtalen. Men i forhold til hvordan politikken fungerer i Mali, så vil dette, det veldig ujevnt hvem som får tilgang til de tingene som man kan si at man vinner i et opprør. Og det skaper jo da nye spenninger, og grobunn for misnøye, som igjen kan skape nye opprør. Så her det jo da en utfordring å få til en statlig tilstedeværelse, som sterk nok på det sikkerhetsmessige området. Det at den var så sikkerhetsmessig svak, var det som tillot Akim å komme inn i Mali. Det også det som har gjort at det har vært veldig mye smuggling i Nord-Mali. Det har gått rykter om narkotikasmuggling gjennom Nord-Mali. Så det den sikkerhetsmessige siden, og så det den siden hvor staten klarer å levere noe til befolkningen, hvor man da har en utfordring i å få til en stat som kan stimulere til økonomisk utvikling i Nord-Mali, da alternativene for veldig mange har vært å gå inn i opprørsbevegelser og bli smuglere, og de fredsavtalene som da, eller å få tilgang til staten. Og her trengs det da et ytterligere alternativ som å få til å stimulere den nordlige regionen, og det det er da utfordringen på lengre sikt, men på kortere sikt så det å håndtere sikkerhetssituasjonen. Okej. Okay. Stort tack. Om du går ner och tar plats så bjuder vi upp Göran Mårtensson, insatschefen i Försvarsmakten, för att ge Försvarsmaktens syn på den här insatsen som nu Sverige är en del utav. Varsågod, ordet är ditt. Tack så mycket, och det känns ju glädjande att det finns en del att berätta nu när vi är på plats där sen ett år tillbaka. Men jag ska försöka sätta det här som har hänt i en militär kontext och haka på där Ole pratade om 2012.
efter den här offensiven som hade skett från de islamistiska grupperna och där man ju hade kontroll över huvuddelen av territoriet, så kom ju fransmännen in i operation Serval på maliska regeringens begäran och pressade tillbaka de här grupperna och pressade ut dem ur de tätbebyggda områdena. Och samtidigt då 2013 så kom ju också beslutet om Minusma och etableringen utav en stabiliseringsinsats i det här området. Det man kan konstatera är ju att den maliska armén hade ju tagit svåra nederlag så att säga och var illa tilltufsad. Och det innebar ju att mycket av tilliten för stabiliseringen ställdes ju på den styrkan, militära styrkan som kom in via Minusma. Minusma omfattar ju 11 200 och man har lyckats fylla upp det här med cirka 9 000. Och när jag var nere och besökte vårt förband här för ett antal månader sedan, den bilden jag fick som man beskrev från Minusmas högkvarter var ju att man är overstretched. Det är stora ytor och det säkerhetshot som finns innebär att stora delar av förbanden nyttjas till att skydda sig själva, skydda transporter och väldigt lite blir över för att operera. Och därför är också den här styrketillväxten med viktiga förmågor viktig för utvecklingen utav Minusma. Om vi då går över och tittar på vad Sverige bidrar med så inledde vi egentligen 2013 genom att delta i en EU-ledd träningsinsats strax norr om Bamako. Och där tillsammans med ungefär 25 andra länder så utbildar vi och tränar maliska bataljoner. Och det behövs. De har en ganska lång resa att få upp förmågan. Och det är ju ytterst det som måste ske, att få upp förmågan på de här förbanden så att de kan ta över kontrollen och säkerhetsansvaret så småningom. Men sedan ett år tillbaka så har vi också tilltransporterat andra förband. Och vi började med stabsofficerare för ungefär ett år sedan som etablerade sig i både Minusma stab och de delarna som byggdes upp. Och sen i november så åkte vi ner med en etableringsstyrka som hade till uppgift att bygga en kamp utanför Timbuktu. Och det ligger cirka 70 mil norr om Bamako och alldeles norr om floden Niger i det området där man säger gränsen går mot norra Mali. Vi startade alltså kampbyggnation i november och i mitten på januari så började vi tilltransportera det underrättelseförband bestående av 250 killar och tjejer från Försvarsmakten som skulle lösa en underrättelseuppgift åt Minusma. Och vi hade fått ner hela förbandet eller fick ner hela förbandet i början på mars och i maj så opererade de fullt ut och är nu har full förmåga i området. Och det underrättelseförbandet det innehåller bland annat spaningsgrupper som kan operera på marken för att skapa ett underrättelseunderlag i nordvästra Mali. Och det behövs. För man visste väldigt, man hade väldigt lite kunskap i Minusma om det nordvästra området. Och där finns hot. Bland annat alltså kriminella grupper, där finns islamistiska grupper. Akim som nämndes tidigare opererar ju där. Sverige har redan gjort ett väldigt starkt avtryck. Att snabbt vara på plats. Att redan efter 6 månader från att det var öken och början på en kampbyggnation så levererar vi nu tillsammans med holländarna kvalificerade underrättelser till Minusma högkvarter. Vi i den nordvästra delen av Mali, holländarna i den nordöstra delarna, Gao och upp mot Kidal-området. Och sen sammanställs det nere i Bamako och blir beslutsunderlag för Minusma. Och det här är också en ny företeelse i FN att ha så här kvalificerade underrättelseförband. Så även här bryter vi is genom att då utveckla metoderna
att hantera kvalificerade underrättelser i FN. Men här har också funnits utmaningar, och det är ju både alltså för oss som nu under många år har varit insatta i Afghanistan och på Balkan tidigare i en NATO-kontext, alltså ISAF, så möter vi ju nu när vi är tillbaka med truppinsatser i FN andra metoder, samverkan med andra länder, många afrikanska stater som är involverade i denna insatsen. Så vi får ju jobba mycket med att upparbeta förmåga tillsammans med dem. Innan var det ju NATO-länder som vi jobbade med. Det är ju också en annan ledningsstruktur, andra metoder man har i FN, vilket är en utmaning för oss. Klimatet, sjukdomar med annat är också sånt som vi måste ta höjd för och förbereda oss för. Och också det väpnade hotet som finns där. Och det har vi utbildat oss för och också rustade för att hantera. Logistik. Att nästan 700 mil från Sverige och 70 mil norr om huvudstaden. Att försörja det här förbandet med alla de förnödenheter som krävs har också varit en utmaning. Och där kommer fortfarande att finnas så att säga, utmaningar att hantera under resans gång. Det vi konstaterar återigen är att våra killar och tjejer har etablerat det här på ett fantastiskt sätt och levererar. Och det har vi också fått kvitterat både utav Minusmas chef, utav andra aktörer och länder som finns där och även av lokalbefolkning, så är det ett uppskattat bidrag. Så de gör väldigt bra ifrån sig. Stort tack för det. Då vill jag bjuda upp Kerstin Lundgren och Åsa Lindestam och välkomna åter då Ole Martin Gassholt. Jag tror det står nästan rätt där. Gåsolt. Gåsolt. Så blir det. Så. Åsa och Kerstin, varmt välkomna återigen. Tänkte börja ställa frågan till er, och först till dig Åsa. Ganska enkelt, varför har Sverige 250 soldater i Mali för? Ja, det är ju så här att när FN ber oss om hjälp så vill vi på alla de sätt som vi kan ställa upp och göra någonting även utifrån Sverige. Och det gjorde vi också den här gången. Även om vi såg att det var en stor utmaning att bege sig in i ett land som vi visste väldigt lite om, så kände vi ändå att det var helt nödvändigt. Och nu är det så här att Kerstin tillhör utrikesutskottet och är alltså de som bestämmer vart vi ska. Och jag tillhör försvar, och det betyder med vad. Men vi gör det tillsammans. Men vi gör det tillsammans, absolut. Och vi gör också ett sammansatt utskott. Så att vi får ju en mängd information. Och under tiden då vi får den här informationen vid flera olika möten, så tar vi också ställning. Och tillsammans då, precis som du säger Kerstin, så bestämde vi att det här skulle vara någonting som vi kunde medverka i. Och också då med just den här förmågan som Sverige är väldigt bra på. Det kändes nytt för oss just i den här situationen med FN. Men vi ville också gärna stödja FN i de här delarna. Så därav blev det. Hur stor enighet, alltså är det total enighet i riksdagen om den här insatsen? Nej, det finns väl något parti som är lite kritiskt mot det. Men den stora helheten vi ställer upp. Men Kerstin, jag frågar dig då, vad är det som då till sist fäller avgörandet huruvida vi ska delta i just i det här fallet Mali och inte i Kongo eller i Centralafrikanska republiken eller vad nu är för någonting? Ja, det är naturligtvis så att först måste ju som alltid FN ställa frågan. Och då måste vi ju ha fått signalen, eller att vi vet så att säga också att det finns någonting som vi kan bidra med som gör skillnad. Och det är klart att den frågan som går till försvaret då, och det svar som kommer, är naturligtvis vitalt. Det här påbörjades ju under alliansregeringens tid, och vi har fullföljt det tillsammans under den nya regeringen. Och det är stor enighet om att göra den här FN-insatsen. Och från vår utgångspunkt är det också viktigt, jag delar synen, vi behöver finnas med i FN och stärka FNs kapacitet på det här området också. För det gör vi genom vår närvaro. Och det är ett tydligt exempel här. Jag var glad att möta styrkan som åkte. Vi var nere och hälsade på dem i Karlsborg före innan de åkte. Jag och min försvarspolitiska kollega Daniel Bäckström. Men sen var jag också i New York i maj och fick då höra det goda exemplet när man berättade om att den svenska styrkan i kombination
av underrättelse, men också förmåga att jobba lite annorlunda, hade avvärjt ett direkt hot mot Timbuktu genom sin förmåga att gå ut och ställa sig och säga att hit, men inte längre. Och de andra som var beredda att gå in och angripa ansåg att det var inte värt. Så de gick tillbaka. Och det visar ju så att säga att vi också tillför andra förmågor och andra bilder in i systemet här då med Afrikanska unionen. Och så vill jag bara säga att vi har ju i och för sig inte varit militärt, men vi har ju funnits i Mali med bistånd. Mm. Så det var ju också ett skäl att vi har en kunskap om landet och har funnits en tid och också fortsätter att vara med bistånd för att utveckla. Så det är ju en viktig del också till att vara med så här. Men jag tänker på det här med att just den här typen av det svenska förbandet, ett underrättelseförband. Är det, alltså kommer den liksom, kommer den förfrågan från FN, eller är det någonting som ni politiker tillsammans med Försvarsmakten jobbar fram att det här vore ett lämpligt bidrag? Alltså hur ser en sån här FN-förfrågan ut egentligen? FN frågar, och de frågar regeringen. Och ibland så får ju vi i riksdagen reda på att det kommer en fråga, men oftast inte, därför att först så tittar regeringen på om vi har den möjligheten överhuvudtaget. Men det måste också passa vårt system. Det måste ju också vara någonting som vi känner att vi verkligen kan bidra och göra skillnad med. Jag var också ner nu och tog emot Mali-soldaterna när de kom tillbaka hem och fick möjligheten att prata med några. Och de beskrev ju också den här händelsen som var när man stoppade. Och man hade ju verkligen gjort skillnad, och man var ju hyllad från landet för att man hade gjort det här. Man hade ju fått ett stort tack för att man hade gjort det. Så att vi har verkligen bidragit på ett annorlunda sätt också. Och det tjänar vi själva på också, att träna i skarpt läge. Så det, vi behöver de här delarna att vara med i. Tack. Jag tänkte fråga dig, Ole Martin. Hur är synen på FN i Mali? Ses de som en absolut nödvändighet? Är det positiva signaler från den lokala befolkningen om FNs närvaro? Ja. Alltså, nå har det vært vanskelig å reise til Nord-Mali. Jeg var der i april, mai i fjor, og hadde tenkt å reise i år. Da var det såpass mye usikkerhet at det ikke var så veldig tilrådelig sånn som jeg opererer, hvor jeg da bor med venner egentlig. Men, og dermed så har jeg ikke vært i alle deler av Nord-Mali heller, som et enormt område. Men generelt så var jo inntrykket at de ble sett på som et positivt bidrag, og at de bidro til å stabilisere situasjonen. Der ble jo faktisk i utgangspunktet også den franske intervensjonen sett på positivt. Nå er det litt mer delte oppfatninger om Frankrike, men jeg vil ikke tro at oppfatningen om MINUSMA hadde forandret seg noe spesielt. Jeg tror at de fleste av sivilbefolkningen, og her har det da vært et gjennomgående trekk, at det har ikke vært noen sterk støtte blant sivilbefolkningen for det siste opprøret og for MNLA, utenom kanskje i Kidal-regionen. Og det gjør jo da at støtten for alle som kommer utenfra, og da ikke minst MINUSMA, for å stabilisere området, den er velkommen. Hur ser du på FNs möjlighet och MINUSMAs möjlighet att nå framgång i den här operationen? Så det är klart att nu har ju MINUSMA och den maliska hären och då den franske den franska uppdragsgivaren som tog över för Serval, som kallas Barkhane, som opererar i flera Sahelland. De har olika mandater, och MINUSMA har inte egentligen ett mandat hvor de kan slåss mot terrorister, för exempel. Så den delen är det Barkhane och den maliska hären som tar sig av. Och då jag var i Mali så var det ju faktiskt för en stor del den maliska hären som drog ut, och visst det var olika episoder, mens MINUSMA på det tidspunktet var lite avhängig av rätt och slett att försvara sig själv, men de hade ju då den effekten i det specifika området där jag var mest parten av tiden, att där skedde det inte något, och jag kunde också føle mig då väldigt trygg. Folk var ju då anbefalte mig att inte resa dit, för de menade att området inte var tryggt, men att det var grejt att vara i den byn, för där är det då en stor FN-styrka. Så då möjligheten deras för att göra något kommer ju då an på delvis mandatet deras, alltså vad de kan gå ut och göra i förhåll till kamphandlinger och sånting. Och så är det då självklart väldigt viktigt att de får information.
Så jag syns att det är extremt intressant att vi får den typen fältetterrättning som som gör att man då vet var, för det handlar ju då självklart väldigt mycket om att kunna placera ut styrkor i de områden där var ting kan ske och blockera potentiella angrepp. Och det vill nog vara fullt möjligt för Minusma att göra, för det virket på mig som de hade allerede fått till ett gott samarbete med både lokala myndigheter och med den maliska hären. Innan jag släpper in Kerstin tänkte bara fråga Göran snabbt. Det svenska operationsområdet, om du bara kan beskriva det lite mer. Hur stort är det? Hur många människor bor där? Hur ser hotbilden ut lite mer konkret? Kan du säga något om det? För det första, norr om området så är det ju nästan ingen infrastruktur. Alltså norr om Timbuktu där vi är. Va? Utan det är ju egentligen i första delen av pre-Sahara. Va? Så att det är ju väldigt låg infrastruktur, kvalitet och såna här delar. Mycket ökenområde. Mm. Och det är precis som du sa, att här finns både kriminella väpnade grupper. Där finns de islamistiska grupperna, bland annat Akim. Va? Och det är precis, där delar jag Olis uppfattning att här är det ju militär logik. Att för att förstå hur du ska kunna uppträda. För att nå dina mål och likadant kunna skydda både dina egna styrkor men också civilbefolkning som är en uppgift här, så måste du ha ett bra underrättelseunderlag, och det är det vi levererar med våra kvalificerade delar. Och jag vill också säga det, alltså när vi har pratat om förtroendet, att vi ska vara oerhört stolta för våra soldater och officerare som är där nere. De ligger alltså i absolut toppklass, och det här har ju också gjort att det har vunnits förtroende i Timbuktu. Och en av händelserna som lyfts fram är ju när den svenska styrkan alltså var med och tillsammans med maliska armén och stoppade den här väpnade styrkan som hade för avsikt att gå in i Timbuktu. Va? Så där skyddade de ju och sannolikt också räddade liv med hänsyn till detta. Med ett mycket professionellt uppträdande. Först Kerstin och sen Åsa. Ja, jag tycker också att jag vill lyfta in den bild som faktiskt är, vi brukar ofta kritisera säkerhetsrådets förmåga att samla ihop sig. Men när säkerhetsrådet bara häromdagen tog sin nya resolution, så var det ju ett samfällt säkerhetsråd. Alla 15 röstade ja till den nya resolutionen. Och det är naturligtvis en viktig signal också med det nya uppdraget fram till nästa juni 2016. Och där är naturligtvis också då den här nya bilden att monitorera freds- eller eldupphörsavtalet en viktig del, om man klarar att avväpna och demobilisera styrkor. För det är naturligtvis där som det blir ett nytt svårt uppdrag, och det finns många som har intresse av att vara med och störa. Och då inte bara i Mali, för det är ju den verklighet vi har i området, att det är väldigt porösa gränser och många grupper som rör sig utifrån vad man uppfattar är lättast att komma fram eller där man når bästa resultat för sin sak. Och det är klart att det är viktigt att vi då finns där och att vi har möjligheter att hålla koll och bidra med underrättelser. Så jag uppfattar att vi verkligen har en strategiskt mycket viktig funktion, och att vi här då för första gången också tillför FN en förmåga som jag tror kommer att påverka en hel del andra uppdrag som FN åtar sig. Det låter ju här som allt är guld och gröna skogar, men det ska vi verkligen understryka, att det här är ett väldigt farligt uppdrag. Och när vi sa ja till den här styrkan så hade vi någonting i bakhuvudet som var väldigt väsentligt för oss, och det var helikopterförmågan. Och vi är väl kanske van vid så här att när man säger att vi kan bidra med någonting, vi svenskar, då bidrar vi på den stund som vi säger att vi ska göra det också. Vi håller tiden, vi levererar när vi ska. Så har man ju inte riktigt gjort här, utan vi saknar helikopterförmåga. Vi var väldigt oroliga i början på när vi skulle ta det här beslutet, därför att det var två länder som skulle bidra med lätta helikoptrar och med tyngre, och de skulle ha varit på plats när vi var på plats. Det var de inte, utan de lätta helikoptrarna, vad jag förstår, kom i juni, medan de tyngre, som de har inte kommit än, de kommer i augusti i bästa fall. Och det här betyder
att det område där vi skulle vara, det klarar vi inte. Därför att det är de här stora områdena, det är sand, det finns inga vägar. Så vi skulle verkligen behöva det här just nu. Men det här begränsar våran styrka. Man måste alltså ta mindre område och övervaka. Och det är synd, för att vi har alltså egentligen, den svenska kapaciteten är större. Men andra länder och den samvaro som vi ska ha med dem fungerar ändå inte fullt ut i FN-systemet. Och det här är någonting som vi får fundera mer över. Jag vet att försvarsministern, vi har lyft den här frågan med honom ett par gånger. Han har ringt ner till FN-systemet. Han har pratat med den som är ansvarig för de här frågorna. Och verkligen försökt påskynda att det här ska bli gjort. Och de lovar, men de har ändå inte kunnat hålla. Och det vet ju vi också från Sverige, att det är svårt att få fram helikoptrar. Men har man lovat så borde man. Jag tänkte vi ska strax släppa in publikfrågor om det är någon som vill ställa en fråga. Men jag har en fråga om uthållighet som jag tänkte också ställa till var och en här. Dels den politiska uthålligheten. Åsa, Afghanistan kommer att vara i över 10 år. Vad kan vi tänka oss i Mali? Hur långt fram i tiden kan det här pågå? Ja, jag skulle kunna svara 10 eller 20 år eller någonting. Men det fungerar inte riktigt så. Utan vi tar ju ställning vart efter. Och jag är inte säker på att vårt bidrag kommer att se ut så här i framtiden. Utan nu är FS202 där nere och de jobbar. Vi håller på och förbereder den tredje styrkan som åker lite senare då. Men jag är inte säker på att alla kommer att ha samma uppgift. Så ja, visst kan vi väl ha en typ av uthållighet. Men det beror också på vårat bidrag. Och det beror på vårat omvärldsläge. Och det beror på och så vidare då. Så att ja, ett tag till håller vi ut. Men sen, vi får se. Vi kan aldrig svara så där på lång sikt. Och vi tar ju i regel besluten i riksdagen då, per halvår. Eller möjligtvis per år. Vill du komplettera? Ja, alltså mandatet är ju FN-mandat. Mm. Och det är naturligtvis där som är frågan. Hur ser FN-mandatet ut? Och hur långsiktigt, hur hållbart är FN? Eller hur snabbt kommer man att kunna stabilisera, demobilisera, avväpna och så att säga bygga en ordning i Mali? Mm. Det är väl det som avgör. Och det finns ingen exakt tidtabell för just detta. Göran, den liksom militära uthålligheten, ja. Försvarsmaktens förmåga att på sikt leverera. Var... Det är precis som sades här. Vi har ju fram till nästa sommar. Så till och med Mali 03 så har vi underrättelseförband. Och sen har vi ju inriktning till och med 17. Så vi har förberett 2 ytterligare styrkor. Hösten 2016 och våren 2017. Så vi har en planering för det. Jag vill också kommentera, eftersom helikoptrarna var uppe och det har diskuterats mycket. Det är så att det finns en helikopter, eller det finns 4 helikoptrar nu. Va? 2-3 små och så en större så att säga, som har dagkapacitet. Va? Och sen så kommer det in 2 större här i början på augusti någonstans har de sagt. Men det vi har gjort är ju att vi har ju tagit med kvalificerade sjukvårdsteam ner till med styrkan där nere som opererar tillsammans med förbanden när de går ut. Va? Och det är precis som sades här, där finns kvalificerad sjukvård med hela tiden när vi är ute. Men vi kan inte operera lika långt med hänsyn till tiden att transportera tillbaka dem va? För att få ytterligare stöd. Va? Så att, och då anpassar vi också vårt uppträdande till de resurser som vi har, så vi hanterar det. Motsvarande fråga till dig, men om vi tittar på de olika grupperingarna i Mali, liksom deras möjlighet att hålla ut över tid och ställa till problem. Talar vi om fler år fram i tiden? Eller vad? Det tror jag då vill komma väldigt an på vad. Det är ju MNLA och ett par allierade grupper som signerte avtalen, som har varit i grupperna som har som har fortsatt att på en måte stå emot den maliska staten. Nå, hvis den avtalen går mer eller mindre efter planen, så att de inte får ett grundlag till att starta något nytt opprör, som självklart vill undergrava deras situation, så tror jag inte de grupperna i sig själva kommer till att göra något. Det som däremot har blivit problemet är att efter konflikten på 90-talet, då hade man först en situation där man fick till en avtal, men så blev det faktiskt flera år med krigföring för man fick genomfört avtalen. Men då tog det ju i och för sig slut, för då var det inte flera grupper som kunde lage problemer. Det som har varit problemet denna gången är att det har blivit väldigt många små grupper och ända mer av det som man efter
opprør på 90-tallet kalte residuell usikkerhet. Og de gruppene som på en måte har en forbindelse til MNLA og deres allierte, vil jo mye fortere legge ned våpene, fordi at de vil muligens få noe igjen I en avtale, de vil bli integrert inn I hæren og så videre, og vil ikke da en grunn til å fortsette å kjempe, de vil heller en grunn til å få en betalt lønnet stilling I den maliske hæren. Men de andre gruppene vil jo da kunne fortsette. På den andre side, når, hvis man da får til den integreringen på en sånn måte at tidligere opprørere samarbeider med den maliske hæren, så vil man jo kunne kontrollere større deler av Mali, og man vil ha en tilknytning til alle de forskjellige områdene. Og det vil også da kunne være en ting som vil begrense aktiviteten til de væpnede gruppene som fortsatt opererer. Men da blir den siste faktoren er jo da, etter dette opprøret, er jo da at en fikk islamistfaktoren som en ikke har hatt I tidligere opprør. Og hvordan, det er jo da en ting som man har klart å holde nesten under kontroll I perioder, og så blusser det opp igjen fra noen ganger I litt på nye og ukjente steder. Så det den mest uforutsigbare delen her, og den våger jeg ikke å si så veldig mye om. Men jeg tror at den kan få til en dynamikk som ikke så ulik det som man har hatt etter noen tidligere konflikter I Mali. Forutsatt at man får til å får til en tilnærming til opprørsgruppene, og som da gjør at det deres medlemmer legger ned våpene. Da vil det være mye mer marginale grupper som fortsetter å lage uro, og de vil møte motstand, og de vil heller ikke ha så veldig stor støtte I befolkningen. Som sagt, ja, vi har två frågor här. Bakfrån där. Tack, Bertil Malmberg heter jag. Det sa så, jag har fått intrycket av att det svenska förbandet verkligen gör skillnad där nere. Sen fick jag också intrycket att FNs hela huvudförband är kraftigt icke fullbemannat och I stor utsträckning ägnas åt att skydda sig själv och transporter. Och hur ser det ut om positiv utveckling för att det ska bli bemannat och kunna göra något så att säga output? Ja, det är precis som jag sa att styrkebidraget har ju en ram på 11 200 och de är ungefär 9 000. Säkerhetsläget gör att, och det är väldigt stora ytor och avstånd. Så man är ju I de tätbebyggda områdena, försöker man ju hålla. Och sen så går det ju åt för att skydda. Och vi har ju pekat på behovet av force protection. För vi behöver ju det till vårt underrättelseförband. Och där finns ju då förband som ska komma in I sektor väst där vi är, men där det har skjutits upp, va? Och det är det jag pekar på är en viktig del, att man fyller upp detta för att få ytterligare förmåga och kraft att kunna lösa sin uppgift. Va? Och det har vi ju pekat på både från politiskt håll och även när vi har varit där, att där måste förutsättningar skapas, va, för att nå upp till detta och få full styrka. Tack, vi har ont och tid kvar, så en väldigt kort fråga där rakt bakom. Hej, jag heter Jakob Hallgren. Jag är biträdande chef på SIPRI. Jag har en fråga till Göran Mårtensson. Enligt vår forskning så är inte bara den här insatsen farlig. Det är faktiskt för tillfället den allra mest dödliga som finns av världens fredsfrämjande insatser. Och du nämnde ju, vilket är väldigt glädjande, att det svenska bidraget gör skillnad. Men vad beror det på? Vad är er, så att säga, bedömning och hur ser du på den utmaningen? Och sen bara en kort fråga till våra två riksdagsledamöter. Parallellen Afghanistan nämndes, där ju Sverige har gjort en historisk satsning också på andra områden än just försvarspolitiska. Det nämndes bistånd, det nämndes behovet av att satsa på staten och vi på SIPRI har faktiskt ett projekt I Mali där vi jobbar med det civila samhället i landet. Hur går resonemangen I riksdagen kring en liknande parallell satsning utöver den så att säga militära insatsen? Tack. Tack. Kort ja. Svar, tack. Ja, det är precis som du säger. Alltså, Minusma sen det bildades har ju 40 stupade och nästan 200 skadade. Det beskriver ju också på förmågan på det man möter där nere. Det är tufft miljö. Sen ska man också komma ihåg att de afrikanska förbanden som kom in tidigt från afrikanska stater har inte samma skyddsnivåer när det gäller sin materiel och är inte utbildade på samma sätt som de styrkorna som vi har deployerat ner där, va? Så att det var ju oskyddade förband också.
Och sen hade man ett dåligt underrättelseläge, det som vi nu bidrar till. Och det är viktigt om man ska operera i den här typen av miljöer. Alltså, det krävs. Tack. Kerstin och Låsa, vem som... Ja, alltså... Vi har ju en tydlig strategi fram till 2018, 2014-2018 när det gäller bistånd och utvecklingssamarbete med Mali. Och det enda som vi har undantagit i det sammanhanget har varit budgetstöd. Och där har, så den gäller ju fortfarande. Och det handlar ju i mångt och mycket om detta, att jobba med att stärka så att säga, institutionen, stärka förutsättningar att kunna leverera säkerhet och resultat för utveckling i Mali. Och jag uppfattar att en del av, och det tror jag är en svensk tanke också som finns här och som fanns i Afghanistan. Responsibility to protect brukar vi ju nämna ibland. Men det är ju lite grann det här, den här bilden, att vi går inte bara in med ett verktyg i verktygslådan, utan vi jobbar med flera olika för att på det sättet kunna bygga mera långsiktigt. Och som jag sa inledningsvis så har vi varit i Mali innan vi kom med den nya eller militär MINUSMA-insatsen. Och det är ju en del av våra, det är ett av våra fattiga länder, och det är ett av de länder som är väldigt konfliktkänsliga både när det gäller så att säga historien och konflikt mellan olika grupper, men också utsatt för naturkatastrofer som också kan bidra till att förstärka och förvärra situationen. Så det är också en del av det samarbete som vi försöker ha då för att bygga bättre motståndskraft både mot det ena och det andra. Tack. Jag tänkte ställa en sista fråga till dig, Ole Martin. Mm. Kan vi få en framtidsspaning, en kort sådan? Mali om 5-10 år. Hur tror du att det kommer att se ut? Den var vansklig. Det som faktiskt var väldigt slående då jag kom till Mali i fjol, det var att då hade jag varit borta i ganska många år, delvis på grund av konflikter. Och det som var väldigt slående var att den lilla byn där jag har tillbrakt väldigt mycket av arbetet mitt, den hade vuxit något enormt. Och att efter en slik konflikt så var det då väldigt mycket varor på marknaden. En helt annan handel än det jag sett för. Så det var rätt och slett en ekonomisk utveckling som hade funnits sted i det små. Mycket med hjälp av lokala medel som då har funnits sted genom en periode på 2000-talet och sedan 2012 med konflikter. Och hvor en stor del av befolkningen har varit inte en gång har varit i området, så har det likväl föregått en välståndsutveckling. Så det är ett ganska intressant fenomen. Och det gör att här är det en evne till att selv genom de konflikterna och få ting till att, jag ska inte säga att det fungerar och så är det liksom bara grejt, men det fungerar på sitt vis om man får det till att fungera. Och det på tross av den osäkerheten som är. Och också då jag var i området så var det så att jag blev starkt anbefalt att inte förlata byn och resa ut i ökenområdena runt. Något som sannolikt inte hade varit speciellt förnuftigt. Och där var det då angrepp som skedde mens jag var där. Men folk var då så pass, okej, de angreppen nu, det vet vi sån cirka vad går ut på, så det tog det inte på det tidspunktet så tungt. I år, när jag har snackat med vänner på telefon, så har de varit mycket mer oroliga för de angreppen. Men det är en ting som, men så ror de angreppen sig ned igen, och så tar folk det på en måte mer med ro. Så man har en evne till på en måte forholde sig till det. Och det som också da har vist seg er jo att man da har haft tidigare konflikter med usikkerhetsperioder etterpå, som har tatt lang tid att få bukt med usikkerheten, men hvor det likevel har varit en tillstrekkelig kontroll till att man har kunnat fortsätta och mer eller mindre leva ett tillnärmelsesvis normalt liv. Så det tror jag vill vara möjligt på tross av säkerhetssituationen. Och när det då gäller hur den säkerhetssituationen kommer att utveckla sig, så tror jag att jag kan säga något mer än det jag sa i stad när jag försökte svara på det. Men jag tror det är en möjlighet för en utveckling här och en evne till att klara hantera den osäkerheten om den skulle fortsätta. Men det är väl trevligt att avsluta på en någorlunda positiv ansats inför framtiden. Stort tack till Åsa Lindstam, Kerstin Lundgren, Göran Mårtensson och Ole Martin Gasholt. Stort tack! Tack!
Tack så mycket. Tack så mycket. Tack så mycket. Mycket intressant.